Hey. Ja, ik kan wezen hoe man kan oefenen als je idee wat spelen daar. So here finds learn to play. Op barat je dat tutorial er jette braaf dat je dat finds altijd een tutorial. Je stelt af je dat tutorial om de reden je dat je kan wezen den spel. O je kan je dat single player match imot AI'en. Maar op turneringen du behoeft dat wat een multiplayer game lobbyen. Och spela med din lagmedlem. Och spela emot en annan lag. Det är en 2 versus 2 tournament. Men för att öva, jag ska göra ett match emot en dator. Så jag klickar på matches. Och jag ska spela en kort match emot en AI. Jag ska sätta dem inte på very hard, men på very easy. Och jag ska spela till exempel en civilization kallad Britons. Din AI är random, så den kan vara en av dem. Jag har lag 1, dator är lag 2. Vi ska välja en map. Till exempel, jag tror väldigt mycket om Crocodilopolis. Det är en av mina favoriter. Okej, jag ska spela emot 3 datorer. Det är helt okej. Men jag gör dem under science, så de spelar inte med. Så jag ska nu döda player 2 som är röd. Och på den här spelet så jag har just satt din AI på lätt. För jag vill bara visa hur den början går. Okej, så det är inte att vinna. Självklart, jag ska vinna. Jag ska slå datorer snabbt. Men det är för att jag förstår spelet. Och så han har en dator har en nackdel nu. Så viktigaste är, ja, detta är mitt Civic Center, den är den viktigaste jag har. Och du kan klicka på en unit så att den blir byggt, så du kan se här, den är mina unit som är byggt. Jag kan skicka den där kvinnorna på att harvesta, på att få den fot där. Jag kan ha fler kvinnor, så jag ska skicka dem också till att mat. Jag kan ha fler soldater har jag också. Jag ska skicka dem för att få träd. Och så jag har den där 2 units. Jag ska skicka den hund till där. Och den häst ska jag skicka för att få mat där. Så det finns djur man kan jaga på. Så du kan se att mina units, den gör sin bästa redan. Men jag kan hjälpa dem för att till exempel få att bygga en farmstad. Det hjälper den kvinnorna, men kan också få män på att harvesta frukt. Så den behövs inte promenera så länge, så den bygger nu din farmstad. Efter det att den går församla den bergen utan att det är så utan att promenera så mycket. Också för din män, om den församlar trä. Jag kan också göra en farm, den är storehouse heter det. Så nu behöver de inte att promenera så mycket. Så nu bygger jag mycket kvinnorna där. Så jag tänker inte så mycket. Jag kan också bygga soldater och den där grejen. Men jag gör det inte nu, det är bara en exempel. Så här på toppen kan du se hur många mat jag har, hur många trä, hur många sten, hur många metall och hur många gubbar jag har. Så du ser jag har nu 8 av 20 gubbar. Och när du bygger ett hus kan du ha fler. Så jag kan bara ha 20 gubbar nu. Men när den hus är byggt så man bara väljer gubbar, klickar på hus och bygger det. Nu är huset är redo. Och jag kan nu ha 25 gubbar. Så på varje struktur finns också upgrades. Så den här Civic Center har en upgrade här som heter Cartography. Den är inte så viktig för mig, men kanske du tycker den är. Men till exempel en storehouse har en yxa. Om du researchar det, om du klickar på det, det kostar också grejer. Kan dina gubbar ta ner trä snabbare. Också din farmstad har en som heter Wicker Baskets. Detta är vanligt att researcha dem.
Maar om daar een bra aanleidingen voor in te jeuren, dat is dat ook zo, oké. Okay. Zeg biga nu mogen kwinnor. Ook als je dat dags voor at biga, t.ex. een barracks. Met een barracks, met een barak, kan du biga soldaten. Voor het kwinnor na eind is zo bra. At het kämpa. Men jag är nu host, så jag kunde bara bygga 25 elever av 25 units, gubbar. Så nu hade jag byggt ett hus. Så jag bygger fler kvinnor. Så kvinnor är, det kan inte kämpa så bra. Men den är också billigt. Så vad det också är möjligt är att göra hotkeys. Så jag kan nu just selecta att din civic center, men jag gör Ctrl 1. Kan du se här på höger att jag har satt den på en hotkey. Jag kan också göra den och den och den på en hotkey. Tre byggnader på 2 och här har jag den på 2. Så när jag nu pressar på 1, jag har den civic center, men jag pressar på 2. Jag har den tre byggnader selekterat. Och jag kan göra grejer nu. Så kanske är det nu dags att bygga en barack. För det behöver jag mer trä. Så jag kan inte göra det just nu. Men nu kan jag bygga ett barack. Jag sätter mina baracker på 3 för detta. Det, jag är van vid det. Men du kan använda dina egna hotkeys också. Också om du har till exempel en civic center, man kan klicka med höger hand tangent var dina gubbar skulle gå till. Ja, så jag är nu trött med att skapa kvinnorna. Jag ska nu bara göra kämp units, för jag ska nu slå dator. Så jag bygger det nu. Detta är inte helt smart för att göra för mycket gubbar samtidigt. Till exempel man kan trycka på den här, så jag kan nu 3 gubbar för 2 stanna i en kö. Det är inte så snabbt smart att göra. För din pengar är redan borta när du gör det. Så här ett kö av 1 eller 2 är okej, men inte för mycket. Så du kan också spara grejer att göra. Till exempel jag kan säga till den kvinna byggde en hus. När jag håller shift kan jag se vad hon ska göra efteråt. Så jag klickar att när den hus är byggt skapa att gå tillbaka till att få trä igen. Så här finns din idle unit, så detta är din gubbar som inte skapar något. Om den finns, skulle du sätta dem tillbaka till jobbet. Så för att få mat, du kan harvesta den här, församla den där frukt. Men man kan också göra ett fält, en field. Också du kan jaga. Alla tre är bra. Alla är bra verk för att göra det. Så jag har just byggt mest av mina grejer. Så jag är nu jättenöjd med det. Jag kan bygga ett barack till. Och så jag ska bygga ett församlingsplats här. Och så mina baracker, den här hjälper med. Och nu är det dags när den där är redo att attackera den dator, motståndaren. Så den barack är nästan redo. Och om den är redo, så den är nu. Jag selekterar allt. Och jag säger okej, det är dags att församla där.
Jeg skal intervjue soldater nu. Så det nu forsamler der, går til der, bringer tilbake sine greier, og nu går de at attackere motståndere. Som det gjør de nu. Jeg har den kvinnorna på före. Det är inte så smart av mig. För kvinnorna kan inte kämpa. Jag kan använda dem bara för att ta damage från motståndare. Så på hemma på min bas, jag bygger fortfarande gubbar. Så för att mina gubbar är nu på väg, har jag inte så mycket att göra nu, så jag har en upgrade jag gör. Men jag kan göra det snabbare nu, så jag sätter dem nu på insane som är 2 gånger för snabba. Och jag ska bara skicka varje gubb till att gå till översidan. Så om jag kan bygga gör jag det, men jag är också housed. Så jag skulle bygga ett hus. Och ett annat hus. Och ett annat hus. Men här är mina gubbar. Redan på motståndare. Så jag vet inte om jag överlever det. Vi ska se. Men det verkar om jag har gjort ett bra attack. Jag försöker att få sin Civic Center. Det funkar inte. Så jag ska inte vinna. Men så det betyder att nu jag ger upp. Jag klickar på resign. Och jag klickar ja. Så jag har förlorat för jag har varit för fort för att attackera. Jag kan se hur jag har gjort när jag klickar på quit och summary. Det finns många kartor hur man kan se hur man har gjort det. Till exempel jag har byggt många units. Jag har mitt population ökade jättesnabba. Men på slutet förlorade jag mest av dem. Jag kan också kolla på din replay. Men det var det. Det är på en sätt och vis hur man kan spela Z-Ready. Så lycka till med dina matcher. Och ja, lycka till. Hej då!